Det är Bill som är trea. Bra start. Så är det. Såg du nära han satt? Nej. Vatten här typ. Och så benen så här. Oj, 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 oj vad det skruvar. Ta alternativen då, Totte! Hoppas han tar alternativen, för då kommer han komma ut som tvåa. Ja. Nej. Jo, han som ligger tvåa och visst tag alternativet. Ja, det kanske var. Då är det trean som har tagit det. Ligger han före han så får man inte. Då nu. Han kommer nog vinna det här. Bara han inte gör bort sig någonstans. Han har jävligt stor lucka. Härligt, Totte!